Thomas, snart ett år som svensk förbundskapten. Hur skulle du summera det? Ja, att tiden har gått snabbt för det första. Att det har varit ett speciellt år att börja jobba i. Sen en fördel med det är väl att man inte har någonting att jämföra med. Utan det har varit väldigt speciella förutsättningar kring alla samlingar. Med liksom bubblor och covid-19. Och vi har satts på väldigt hårda prov. Liksom. Hela organisationen och vi som ledare och laget. Men att vi har faktiskt genomfört det mesta av verksamheten. Och det är klart att jag hade ambitioner av att vara ute och resa mycket mer och se spelarna sin vardag. Nu har det blivit mycket hemma framför datorn och försöka följa upp på det sättet. Men det har ändå funkat bra tycker jag. Jag trodde att det skulle ta lite längre tid att sätta sig in i liksom byta herrhandboll till damhandboll. Men jag har liksom lagt ett totalt fokus på damhandboll. Jag har knappt sett någon herrmatch. Den stora skillnaden mellan att klubblag och landslag? Det är ju, det är klart att på samlingar, man vet att vi har de här träningstillfällena och så kan man planera vad vi ska hinna med. Och sen så kan man känna efter en träning, det där behöver vi kanske göra imorgon igen, men det finns ingen tid och utrymme för det. Utan att bli effektiv på samlingarna och träna på rätt saker. I början kunde det vara liksom tillfällen där vi inte hann med allt för att jag inte liksom visste hur jag skulle planera eller när jag skulle bryta en övning och gå vidare och sådär. Men jag tycker ändå att jag har lärt mig på vägen fram och att det har blivit bättre och bättre för varje samling. Hur tycker du att du har klarat av att liksom tackla de problem som har dykt upp på grund av pandemin? Alltså jag tycker att vi har varit generellt sett jäkligt lösningsorienterade. Alla som har varit inblandade i laget och framförallt tjejerna har inte påverkats allt för mycket av att saker och ting ändrar sig från dag till dag. Utan de har varit extremt flexibla och öppna för att det är som det är. Så att på det sättet, alltså den sista samlingen var ju, det var ju väldigt många, alltså, situationer som man tänker att nu är vi inne på plan D och E. Att byta ut ett helt lag till exempel. Alltså, men jag känner att spelarna har ju hjälpt till jäkligt mycket med det. Och att vi alla som har jobbat kring det inte har blivit allt för stressade. Och det är ju kanske bara tur att vi har samlat folk som är bra på att göra saker på uppstuds och inte blir stressade av det. Hur reagerar du där när du fick beskedet att hela laget behövde bytas ut? Ja, det var ju... Det var ju en bizarr situation därför att vi visste att det var många som hade testat positivt och att dels att jag själv var en av dem som testade positivt och sen som kallade upp ett nytt lag. Jag hade 18 000 steg och jag var på mitt hotellrum hela den dagen. Så jag har liksom gått som en professor Baltasar eller liksom en hamster i ett hjul liksom bara och försökt rulla ihop det där och att vi hade alltså det som vi normalt sett gör på en månad här vi 6-7 timmar på oss, jag och några till som jobbar på förbundet att lösa. Så det var ju en galen dag. Och sen när det väl var klart, så just det, jag har ju själv testat positivt också. Det slog mig kanske först efter den matchen av var spelad. Liksom. Är det enda gången du har coachat ett lag från hotellrummet? Jag vet att jag har vid ett tillfälle när jag var på något mästerskap med TV4 också haft telefonkontakt med Zanotti som jobbade med Lugi då, tillsammans med mig. Men nu skötte de coacherna bra, men vi fanns ju med på en lina och det var ju en del information som vi kunde ge. Och för dem också, att ta ett lag som aldrig har tränat tillsammans vid ett enda tillfälle. Och helt blixtinkallat, så det var ju speciella omständigheter. Men det funkar ju, det öppnas ju nya möjligheter att kommunicera när man tvingas till det. Johanna Wiberg var ditt första val som assisterande. Hur har det samarbetet varit? Jag tycker att vi har en jättebra struktur kring hur vi kan jobba. Alltså jag jobbar ju 100% med det här och är alltid liksom på tårna. Eller spelarna är alltid en plupp på min radar och Johanna har ju ett annat jobb också. Men vi har alltid haft liksom, satt av en dag i veckan när vi träffas och jobbar tillsammans i Lund. Vilket har varit jäkligt bra. Jag tycker också att hon som växer i sin roll.
Och en otroligt bra ledare och en otroligt stark kvinna. Och jag tycker också att hon, som rent handbollsmässigt, hon har ju inte den tränarbakgrunden som jag har, eller, men att hon växer i det också. Och att det är också en resa för henne som jag tycker att hon har tagit och tar steg i hela tiden. Så att det känns ju väldigt bra. På vilket sätt har du utvecklats under det här året? Jag tänker ju ofta att allt det man har gjort innan man får ett sånt här jobb i någon, ska ju ha rustat den för att klara av det. Och alla erfarenheter som fanns tidigare har också gjort att jag kanske är bra på det här med uppstuds eller att jag ska vara rustad för att göra jobbet. Men vi har ju satt på väldigt svåra prov liksom, med tanke på alla begränsningar kring samlingar och röda bubblor. Så det är ju klart att det har utvecklat den. Och jag tror stresshantering är ju definitivt en sån sak som har varit extremt utvecklande. Och just att man inte kan kontrollera allt. Nej, men det kommer hända någonting annat imorgon. Allting kan ändras och då är det så. Och att det någonstans finns ett inre lugn i att ja, det behöver inte innebära någon panik att det ändras imorgon. Vi kommer fixa det också. Men har det varit svårt att inse det, liksom, att man inte kan påverka allt? Ja, det tror jag alla känner. Att man har en vision om plan och hur den här veckan ska vara och hur vi ska kunna jobba. Och sen så blir det någonting annat. Det, träningstider som ändras på grund av att det är fler lag som ska samsas om olika ytor eller att det kommer några nya restriktioner eller att någon spelare testar positivt. Det ändras ju hela tiden. Så jag tror att det överlag alla tror jag har blivit mer flexibla och mindre. Och ser också att förutsättningar för att vi ska kunna bedriva vår verksamhet innebär att vi kommer sättas på prov hela tiden och tvingas anpassa oss. Och det är ju jäkligt spännande. Jag har spelat EM. Jag har tagit Sverige till OS. Vad tar du med dig för lärdomar från EM in i det OS som kommer i sommar? Jag ser ju att vi har en liknande lottning i OS som vi hade i EM som är väldigt, väldigt tuff. Mot bra lag, men jag tänker att jag lärde mig väldigt mycket, eller vi som ledare, jag, Johanna och Foppa lärdes mycket under det första mästerskapet. Det var vårt första mästerskap och vi kände inte tjejerna på samma sätt. Jag tycker att vi har utvecklat oss för varje samling som grupp och som ledarteam och också involverat spelarna betydligt mer. Dels kopplat till hur vi vill ha det på samlingarna och taktiskt sett också. Så att jag känner att det finns liksom en progression hela tiden i hur vi vill ha det och hur vi vill spela. Så att det var ju många lärdomar som gjordes under EM som man också inte kan sopa in under mattan utan måste någonstans gnugga in i ansiktet och lära sig någonting av. Och det hoppas jag att vi har gjort. Sen så vet vi att det kommer bli ett väldigt tufft OS också. Det finns inga räddningsplankor i vår grupp. Vi kan mycket väl bli trea i den gruppen, men vi kan också bli sexa. För att vi möter lag som är, vi har 2-3 stycken som är på vår nivå. Där väldigt mycket kommer att avgöras på dagsform och kanske förberedelser. Men att vi också har 2 lag som är väldigt svåra att slå, som är medaljkandidater. Så att, ja, men jag vill säga att vi har lärt oss mycket och att vi liksom tar steg hela tiden. Du fick aldrig möjlighet att dra på dig landslagströjan som aktiv. Känner du en stolthet när du står där och leder Sverige? Ja, mer än vad jag trodde att jag skulle göra faktiskt. Det är klart att det händer någonting med när man står och det spelas en nationalsång. Och det är ju en otroligt skön känsla. Och också kopplat till det som kommer nu med OS. Det är ju någonting som alla de gångerna jag sprang omkring i vår trädgård och var olympisk liksom, idrottsman när jag var 10-11 år gammal. I vilka sporter du än nu än var liksom, så är det ju en dröm som jag tror alla som håller på med idrott när. Och det ska ju bli otroligt häftigt. Hur ser du på framtiden? Du har pratat mycket om att det här laget ska vara bra liksom om 4 år. På vägen dit, vad kan vi förvänta oss?
vi är ju lite inne i en generationsväxling och vi har två väldigt etablerade namn som har bidragit väldigt mycket till svensk handboll som har slutat, både Guldén och Sabina Jakobsen. Så att det är klart att vi behöver hitta nya spelare och yngre spelare som på sikt också slussas in i det här landslaget så att det blir mjuka övergång. Och det är de här två spåren som jag pratade väldigt mycket om när jag började jobbet. Det är här och nu som är jäkligt viktigt såklart. Men det finns också en tanke på att vi någonstans 24 ska ha förflyttat oss från 8 till 10 upp till 4 till 6 eller 3 till 6. Eller om det är möjligt bättre. Och det är ju, det spåret finns ju där hela tiden också. Men jag tycker att det finns väldigt många spännande typer i de här åren, 00, 01, 02, som vi kanske har sett mest av i seniorsammanhang nu. Och att det också ser spännande ut längre ner i 03, 04. Men alltså 02-orna, det är ju en stark årgång. De har ju verkligen etablerat sig i SHE och där finns, tycker jag, rätt så många spännande spelartyper med spetskompetenser och fysiska bra förutsättningar som inom ett par år kommer få möjlighet att slå sig in i landslaget. Det är inte så många svenska damspelare som har etablerat sig i världstoppen. Där har vi betydligt fler herrspelare som har lyckats med det och tagit sig till ett All-Star-team. Vi har en handfull damspelare på 20 år och det behöver vi ju någonstans titta igenom hur vi jobbar med yngre spelare. För att det är någonting vi har missat som gör att vi inte får fram så många av yttersta världsklass. Och det är ju en utmaning och en härlig utmaning på många sätt. Men där har vi ett jobb att göra.